Så det här är YouTube-soffan, du kollar på episod 4 av min serie YouTube-soffan. Så ännu en gång så har vi med oss Mattias. Ja, med mig i varje video. Han är med i varje video. Det är ingen annan på planen. Nej, alltså legit, det har varit skitsvårt att få gäster. Jag frågar Clue. Alltså Clue vs och Viva La Julia var det. De skulle ha... Nej, ska vi köra en collab? Alla vi. Och han bara, ja, YouTube-soffan. Och så jag bara, ja, vi kör. Och så inget svar. Så jag vet inte vad som hände, så... Men nej, Bulle vill ju vara med och Bulle, han skulle vara med. Men nej, han sa att han var upptagen. Vad fan, han ville vara med, men han sa att han gick i skolan. Ja, Globby var då skolan. Nej. Skit i den, för fan. Än blev jag igen då. Ja, så det får bli Mattias igen. Men jag hoppas, det var jävligt många dock som tyckte att det var nice när du var med. Och det är så, jävligt nice att ni tycker det. Så det var någon som sa att bara du skulle vara med. Så det är så här nice. Nej, så jag har gjort så här serie som jag vill göra. Så ska jag bara vara med. Så får han den serien istället alltså. Men så om ni inte redan gör det, så lägg en prenumeration, lägg en like. Om ni gillar det här som vi gör, så hade det uppskattats sjukt jävla mycket. Så yes, prenumerera på Mattias Glömmer. Tack så fan. Så kör vi egentligen igång. Det här med soffan, alltså jag orkar inte flytta på den varje gång. Vi kanske kommer sitta i den ibland. Men jag tänker att själva YouTube-soffan, det handlar inte om soffan. Det handlar om symbolen att vi sitter och chillar och snackar. Ja, det är liksom om YouTube. Och det gör man ofta i en soffa. Ja, så Jocke har helt enkelt gått ut med de här virusarna som jag för övrigt tycker är jävligt bra. Så Jocke och Jonna har startat en liten ny serie som jag tycker för övrigt är sjukt jävla nice. Att de gör sån serie. Skriv igen om ni vill att jag ska göra en sån. Men vi kan göra en sån tillsammans. Det är något jävligt roligt. Ja, det är faktiskt. Vi gör det nog nästa vecka. Skitsamma vad ni säger. Vi gör det ändå. Men i alla fall, det är en jävligt nice serie där de tar upp så här YouTubers, kända YouTubers och inte kända. De tar upp så här med folk med 50k och så vet såna. Och sen tar de upp så här Vlad och sånt också. Och de tar upp och ger kritik då till många. Och all kritik är egentligen så här rätt tycker jag. Alltså de har ju träffat de personerna som de gav kritik till, till exempel Thomas Ekelius gav en kritik för att han så här inte gav ingen respekt till dem typ. Och det har jag hört från andra också, att han inte gjorde det, att han så här låtsas som att han inte ser vissa personer typ. Så ja, det kände jag så här, de har ändå träffat han och då blir det ändå en bra kritik. Men nu kommer vi till varför vi tar upp det här och... Jag kollar inte på så mycket på dem längre. Jag tyckte att de var väldigt mycket bättre förr. Jag tycker att de har kommit till någonting där de inte kan få visningar själva, att de typ har börjat hänga ut andra människor. Det var så här peak mot, ja, det var någon peak mot JLC, och JLC tycker jag är Sveriges bästa kanal. Att JLC bara snodde amerikanska idéer. RMN alltså också snott. Ja, eller RMN har ju också snott liksom idéer. Idag så tänkte vi göra någonting som vi här på RMM kallar för att dra en JLC. En JLC? Ja, det är alltså när man tar ett koncept från en amerikansk YouTuber och kopierar det och sen gör man det här i Sverige. Exakt. Så det är det vi ska göra idag. Men och alla tar väl på någonstans? Och så var det någonting mot Vlad, de hängde utanför någon dark web video. Sen var det mot LaxTon innan och där spökjakten, och gick omkring och fjantade sig med mätarna och grejer. Jag tycker de... Har de blivit lite bittra? Jag tror det, att visningarna inte var detsamma, att de blir tvungna att liksom hoppa på människor för att få visningar. Och det är så här, de säger att så här, ja, RMM är bittra, vilket man inte har märkt på något sätt liksom överhuvudtaget om man kollar på deras videos. De sa även det här att... Ja, de blev tvungna att trycka ner andra typ från videos. Ja, exakt. Ja. Och det är så här, deras videos... handlar inte om att trycka ner andra. De kanske så här roastar folk i videorna. Alltså så här som vem som helst. Jag kan ju säga Clueless dubbelmånad typ. RMM och JLC enligt RMM då är jävla bra vänner, jag tror. Eller också de är det. Alltså, exakt, de har gjort videos. Ja, exakt, de har till och med gjort pranks också tror jag. Men det måste Jocke ha missat, och därför så har han sagt så här, de försöker pika mot JLC. Men det var ju bara skämt typ. Ja, det var alltså, bara så här rolig grej. Så ja, jag vet inte, och sen känns det lite konstigt att Jocke sitter där och kritiserar andra och klagar på att när RMM kritiserar Jocke liksom. Jag tycker det är lite, det sa de också i deras video. Ja, det var så riktigt roligt faktiskt. Sen får man också tänka på att han är en producent också. Och det är lite konstigt att i en video där de sitter och kritiserar folk, så kritiserar de oss för att vi sitter och kritiserar folk i våra videor. Ja, men exakt, hela det där segmentet går ut på att de sitter och kritiserar YouTubers. Vilket, alltså jag har inget problem med det. Nej. Det får ni absolut göra. Man får tycka vad man vill. Ja, verkligen. Men att ni då säger att vi är desperata och att vi är bittra för att vi har tagit upp
Alltså det här är också, vi har tagit upp tre grejer. För det första så, Jocke, tyvärr, men spöken finns inte. Och det kan jag förstå att du är lite ledsen över. Det är legit varför är med min bästa YouTube. För de är så jävla, de skiter i, alltså det är så jävla nice. Alltså så här, alltså kolla här. Jag säger det bara nu så här. Vlads Dark Orb-virus är fake. Det finns ingen snack om saken. Alla spökjakter är fake. Det finns inget snack om saken. Alltså det är därför folk kollar på filmer. För det är så här fantasi och alltså, du vet, alltså, saker som inte finns. Och det är det som är grejen. Spökjakterna, det är som en film. Alltså så här, man ska liksom inte riktigt veta om det är riktigt eller inte. Exakt. Det är ju bara underhållning, ska jag säga. Alltså, det är, men det, alltså jag kan säga direkt, vi skulle hänga med på en spökjakt, eller hur? Alltså jag har varit rädd som in i helvete. För jag är rädd för alltså så här, om det är liksom kolsvart i någon jävla gammal stuga i Tyskland eller vad fan vi skulle vara. Du är ju klart som fan man blir rädd. Ja, alltså, men det är klart. Jag tror inte dock att det är, alltså grejen det är finns att, inte liksom. Nej, alltså jag tror inte heller på spöken så faktiskt, men jag tror att skulle vi varit i med i spökjaktsvideo skulle jag skulle varit så rädd. Det är så här, det är klart att reaktionen är ju riktiga. Det kan man inte också säga. Det fake, tror jag alltså, men kanske lite. Men de här med att det bränner i nacken och grejer, det är ju bara inbildning eller så fake om för att det ska vara intressant. Vara. Det LaxTon är ju de som liksom har börjat hela. Alltså Jocke har gjort det stort, men LaxTon, det är han som har gjort själva, eller LaxTon, det är de som har liksom marknadsfört det här jättemycket. Att Jocke använder ju LaxTon för att kunna göra de här spöksökningarna, vad fan det är. Och LaxTon är ju liksom största bluffbolaget. Alltså det vill du bara säga nu. Alltså, nu kanske det finns spöken och då får väl jag ta skit då. Men alltså så här, de säljer liksom produkter för flera tusen på sin hemsida. Och RMM kritiserar ju LaxTon för att deras produkter inte funkar, vilket de inte gör, för det går inte på något sätt att göra det deras produkter gör. Eller så här. Nej, exakt. Man kan ju känna de här avkänningsgrejerna funkar ju, men de här när man kan prata med spöken, det går inte. Det där alltså, är inspelat. Det var ju så här, vi hade ju jag gjorde en video, jag lade upp den på YouTube. Nej, men så skulle vi göra en liten rolig video, så laddade jag ner den, eller min Jonas som var också, tror jag. Ja, han hade Jonas som var. Ja, just det. Jag vet inte om det var av dem. Jo, det var LaxTon. Det var det alltså. Ja, nästan 100, men jo, för RMM använder ju den appen sen också. Grejen med vad den appen gör, det är att den, vad jag tror då, ganska logiskt också, är att den, den har ett ordförråd typ i mobilen. Och så bara slumpar den det, så att det, antingen så blir det, den kan till exempel säga vit keps, och så har jag på mig en vit keps. Och det är såhär, den kan lika gärna säga brun keps, och då har den exakt, alltså såhär, den säger bara det, den såhär, går på chans om, om man, den råkar säga något som, och den säger ju ganska såhär generiska saker. Den kan säga typ såhär bakom dig, eller alltså den kan säga något sånt här som alla kan bara tänka, åh jävlar, den vet att något är bakom mig så här, i vilken situation som helst. Så den, de har ju, de är ju smarta när de gör appen. Men det är bara bullshit, det är bara för att stämma, det är bullshit. Men det är så här, alltså, det är inte så, så att Apple har byggt in en spökapparat som funkar om LaxTon. Och sen vill jag också bara säga så här, om den här spöken jag skulle vara äkta, då skulle det bli en större grej än de här spöken. Då hade det varit på nyheter. Ja, exakt. Alltså, det skulle inte kostat så lite också. Det skulle varit, alltså, det skulle vara. Det där är jävligt sant. Så jag kan ju säga så här, att man får tro på vad man vill med spöken. Alltså det är så här, tro på spöken om du vill. Ja, så här, med LaxTons produkter. Men LaxTons produkter och Jockes alltså videor är uppenbarligen fake. Alltså, framförallt LaxTons produkter är fake. Eller alltså så här, Jockes videos är ju egentligen inte fake, för att reaktionen är riktiga, och de, de köper ju produkter av LaxTon, eller får hjälp av LaxTon, som LaxTon är ju fake, men liksom det vet ju inte Jocke och dem, så då är det så här egentligen LaxTon som liksom låtsas vara riktiga för dem. Men sen så grejen att Jocke ljuger inte för tittarna. Nej. Han använder ju bara deras produkter, och de funkar ju tydligen, eller så här uppenbarligen, men det gör de ju inte. Och han gör ju, alltså grejen att Jocke ljuger inte i sina videos, för han säger ju verkligen inte att, alltså han säger verkligen att de finns eller inte, men och han gör en bra business av det. Alltså det ska han få, för det där är nice, det är underhållning, så det är så här. Det får han faktiskt. Och så här, LaxTon får gärna så här svara på detta, för vi, alltså de hade ju lite så här svar mot RMM och skulle förklara sig varför deras produkter var riktiga, eller vad fan det var. Varför skulle vi fejka det? Nej, men... Och då säger jag säkert på, ja, mina händer är i fickan och trycker på massa saker. Och där bara dog det. Alltså... varför? Comeback till detta.
liksom, varför inte det är större än vad det är då? Alltså det är det enda jag vill säga. Alltså laxarna är världskända om de hade kunnat hitta spöken. Det är deras grejer som inte kostar 1000 spänn. De skulle kosta att bli miljonerna på det. Ja, alltså alla som har köpt laxonprodukter, kolla så att ni har öppet köp eller något sådär. Lämna tillbaka för bli av med dem där, för det funkar inte alltså. Nej. Men så i alla fall, tillbaka till RMM och Jocke. RMM, riktiga jävla legender. Jaja. Som, alltså jag kommer aldrig sitta och kolla på RMM. Det kan vara så här, ibland så tycker man inte om deras konter, men det är så här, de är alltid nice som personer. De är exakt, riktigt jävla nice. Exakt. Alltså, de kommer alltid vara älskade tror jag så. För de har aldrig alltså gjort någonting som är shady, är skammig liksom. Nej, alltså, men typ... de är ärliga som fan. Right, sen om vi ska gå över till lite mer intressant, roligt. Lite roligt kanske. Avstående mina. Glöm inte att rösta på Annie Melody för fan. Exakt, riktigt skön, riktigt skön snubbe. Riktigt jävla. Nej men på riktigt, alltså, ja, men, fan vilken successfull gubbe. Ja alltså han är sjuk. Han har Melodifestivalen, musikkarriär, YouTube, alltså han har ju YouTube, allting. DJ. Producent, man... eller är han producent? Är han ghost? Det är svårt att säga. Men han är i alla fall jävligt driftig. Det spelar ingen roll om men... Nej men han har sett en riktig, inte idag, och många andra är riktigt fet musikvideo. Ja, eller låten är faktiskt riktigt nice. Musikvideon är så här, det är bara en shot. Ja, men, okay, men det är så här, den är ändå skön musikvideo liksom. Så jag tänker vi kolla på den tillsammans. Den har kommit ut nu. Den har Rejton. Det är Kjurda. Jag vill inte säga påstå att jag är känd på något sätt. Vi är inte på hans nivå såhär. Nej, nej, men success, grejen är att men det är samma är såhär, känsla. Johan har 200 000, jag har 90 000. Alltså vi har ändå byggt upp kanalen. Ja, alltså det är mer än noll. Grejen är att jag känner igen mig som fan i detta. För jag har varit med om att folk skriver till mig när det går bra för mig. Alltså de skrev alltid till mig när jag inte var någon, om du fattar. Alltså nu säger jag inte jag skriver till någon sådär, för jag är verkligen inte stor. Men det är så här, det är rätt så här, jag känner igen mig så jävla mycket. Det är så jävla... Han får ju säkert ett samtal om dagen så här. Ja, men alltså, grejen är större än alltså, det är han. Men grejen är att jag går ju om mig i subs snart också. Då men jag... den där låten måste vara en sån jävla feeling att få ut så jag kan känna. Ja, jävla vad gött så här. Dra 160k på en dag också bara, ja, men eller två dagar i fuck alla så här som skrev till honom. Det där är mäktigt som fan. Jag kan ha den känslan i mig. Jag kan se mig i han, alltså, ja, hans skor. Ja, liksom. Ja, men jag kan också relatera så här, men inte på samma nivå då också. Nej, pusha företag. För vi är inte så gamla kompisar, men typ folk som, alltså jag vet det är jättemånga som aldrig har skrivit till mig typ. Men sen nu så här, inte nu men alltså typ för ett halvår sedan någonting. Så har de skrivit så här: "Ey, fan vad nice att YouTube går så jävla bra. Hur tjänar du nu?" Sen, eller, alltså, ja, men exakt så vi hör de av för att försöka bli vän med. Ja, så här, nu vill de bli vän med typ. Och grejen är alltså, till er som gör det, alltså man ser igenom det så jävla lätt och såna personer, men man kanske alltså ni kanske tror att vi säger bara så. Men det är samma sak när man ser subs på stan. Man ser verkligen vilka som, ja, man vilka ser som igenom är subs, personer. Så här, för det är så här, man tänker inte på det själv. Nej. Men typ om jag hade sett typ PewDiePie på stan, då hade jag kollat på han extra mycket utan att jag tänker på det, för att man bara det där är fan PewDiePie. Han skulle känt det. Ja, han hade också känt av det direkt. Så att ja, men man det är inget fel och så här, på stan så, men inte. Det jag hatar dock är när folk först man märker så först på dem och sen så låtsas de inte veta vem man är. Men sen så typ så här ser man deras YouTube historik och så är det så här. För vem var det som var så med? Det var någon tjej va? Ja, som hade som sa att hon inte visste vem du var, som hade hon dig i historiken när du kom hem till. Exakt. Ja. Att det var den som har känt sig utanför. Men nu när allting vänt gör och står de utan. Kommer aldrig ändras för en liten bit av fem. Nej, din bror. Att det är också relatable till han så här. Att han säger så bara, ja, inte förändras för lite bit av fame typ så här. För vi har ju ändå, alltså så här, vi är inte fame guys liksom. Nej. Men vi har ju subs. Och det är så här, det är många som har lika mycket subs som oss. Som typ så här skiter i så här sina vänner och sånt. Men det var det vi snackade om, lite det vi snackade om förut. Alltså det här är så här shoutout lite till Gurkis tycker jag.
Ja, just det, just det. För grejen är att vi snackade om det förr, vi taggade en story såhär, Gurkis fick mer views än oss, och det är svinkul. Ja, det får han ju nu. Men grejen är att han diggar oss fortfarande, alltså han förändras inte att nu är vi mycket bättre, alltså han är skön fortfarande. Men det känns som att det finns många youtubers som såhär, jag vet, som har såhär, tyckte man var nice förut, men sen när de har såhär fått mer subs. Då blir jag såhär, bara vi är inga nu, såhär, vi är viktigare än dig. De tycker bara det är nice när någon har mer följare än en typ. Alltså så såhär, till er som gör så fuck er på riktigt alltså, det är onajs som fan. Fan vad såhär, vi brukar vara helt rivare vi. Ja, men vi steppar upp mogna, på det. Mogna. Nej, så då blir mogna. Från gissa YouTube. Ja, exakt. Tänk såhär, jämföra gissa YouTube. Ja, men det är nice. Vi har fortfarande samma kläder också. Det är legit gissa YouTube-kläderna vi har idag. Nice. Det är bara legit. Ja, det är legit det. Tusen subs. Det här med Lundell pranks. Det finns faktiskt en Lundell pranks. Om man går in på Jocke och Jonna först. Ja. Här har vi 877 000 prenumeranter. Lundell pranks ligger där. Har 589 000. Då går vi in på videos. Och så kollar vi på de två senaste videorna. Hur mycket visningar har de? De har nästan lika mycket. 300 på den senaste. Eller näst senaste 200. 300 visningar. Vänta, 300 visningar? Va? Alltså om du går in och kollar på videoserna så har de så här 16 likes och 18 dislikes. Va? Hur? Ja, det är mer död än min kanal. Men alltså det är så konstigt. 238 visningar va? Den kom upp 29 december 2018. Vad fan har hänt? Hur? Alltså jag fattar vad fan har hänt på riktigt? Men det är så här, det känns som att det kunna gå alltså. Det ska Nej, alltså det där är omöjligt. Alltså det är omöjligt för våra kanaler att få så lite. För att det är såhär, det finns alltid någon som kommer och säger okej, jag vill kolla på den. Ja, de har ändå 600 000 prenumerant. Fast det är en dålig titel, men det är såhär, det är inte en 200 visningar på en 500 000 kanal dålig titel. Jag tror det är någon som har hackat den alltså. Det är någonting konstigt, för det är såhär en minut av lite spökjakt. Det hände inget speciellt typ, det var en dörr som öppnades. Den andra videon är bara Jockeboy minus också. Och det här är allt som... Det är så skumt, alltså ja, så man har ingen aning, får ingenstans, de måste ta så här paus i två år med den här kanalen, så kommer två videos. Och så lägger de upp Jockeboy minus, alltså här tecken. Ja, och så är det så här, alltså det är ju någon som har hackat dem typ, jag vet inte om de har märkt det själva. Kolla vad står det i kommentarerna. Vad gör de i det gamla huset och vad är lunisen? Ja, alltså jag fattar inte. AIDS. Nej men det måste ju vara någon som har hackat, eller så är det någon så här... Det här gjorde du. Va? Videon gulmarkera. Jojo bitchen. Och där var videon gulmarkera, för så får man inte längre säga på YouTube. Man får inte skämta om något. Just det. Ja, det bara förgår. Det här gjorde vi för jävligt. Inga cash. Det är ju typ sant. Ja, det blev ju inga kanske med 200 visningar. Men det känns som att den här var ju, det här skulle kunna vara att de laddade upp. För det är så här, tack för den här sidan som slutar med den här kanalen. Men sen kommer den här Jockeboy minus upp som får så lite visningar. Nej men det är så konstigt, alltså såhär, alltså det känns som att någon har hackat dem och laddat upp dem. Men det känns också som att det skulle kunna vara att de la upp den där sista eller den näst sista och bara så här, okej, den fick bara 200 visningar, vad fan har hänt? Och så lägger de upp den andra så får den också bara 200. Men det är så här, hur kan den kanalen få 200? Ja men exakt, alltså, det känns jättekonstigt. Det är skitkonstigt och jag fattar inte hur det går till. Men det var bara någon konstig grej som jag ville typ. Det gör inte det va? Då går vi över till Anjo. Vi ska ju bara säga det att om ni inte har sett förra episoden så snackar vi om Anjo då, hans musikvideo och att jag tyckte de var fylld till Noah Nice. Så jag tänkte, vi tar upp tre stycken kommentarer här som har fått ganska mycket likes. Den första kommentaren här: jag håller med Mattes snack om bakgrunden, Johan fattar inte riktigt vad han menar. Ja men alltså den har ju 51 likes, ja. Så att det är ju såhär, alltså, det verkar vara som att du vann menar jag. Alltså så, ja, men, att ja. Du hade... Men jag fattar ju dock din poäng också. Alltså det är ju klart som fan, Arnes video är mycket fetare än hans video tycker jag också. Men jag gillar, alltså det kan vara snyggt att ha såna musikvideor. Så Matte var vinnande där, tyvärr enligt mig, men det är bara... Men sen så sa jag någonting om Anjo, att han inte såg ut som en rappare. Och det var några som har reagerat på det här, så här ska vi läsa upp kommentaren. Vadå ser inte ut som han ska rappa? Sjukaste skiten jag hört. Låt folk se ut som de vill. Måste man ha neddragna byxor och äga 150 kilo för att vara rörmokare med? Sa du att Anis kan rappa, El Chili? Hahaha. Jag sa aldrig att Anis kan rappa, men det kan han. Men det vet jag att jag inte sa. Men det här måste jag lite hålla, alltså, ta ut. För grejen är att musiken, alltså det handlar egentligen om image som fan. Alltså du ska se dig som artist, det är så. Alltså det är så här,
Anjo skulle ju kunna så här, se ut som att han ska rappa, men det är så här, själva hans stil och det han gör får han att verka som en farsa typ. Och det var det bästa jag kunde förklara. Nej, men, ja, men jag tycker inte, alltså, vi menar inte så här att han är ful på något sätt. Nej, det var ju det han menade så här, typ att så här, låt folk se ut som de vill. Och jag låter ju folk se ut som de vill. Men om de vill att man ska tro att, eller tänka att det här är en rappare typ, då får man ju se ut på det där sättet. Alltså fattar du? Men, alltså, ja, men det är det, alltså, i musikbranschen, alltså när man är artist och sjunger, en producent syns ju aldrig i rampljusen då, så det är skitsamma för dem. Avicii dock. Ja, men typ alltså, vissa, men imagen, alltså utseendet, är så jävla viktigt. Alltså det är det, för det är det de känner igen dig som. Alltså du, tänk så här, alla så här, det jag har märkt så här, när folk snaggar håret och allt så där, det gör det ju för att så här, det är ju en image, alltså det är så här, det man ska se. Men du vet Anis, han har ju bra image. Ja, det har han. Alltså han har så här, alltid sån stor jävla jacka, och så har han alltid hatten. Ja, men exakt, alltså det är så här, det är Anis. Det är hans image, alltså det är så här, så han ser ut när han turnerar eller vad man säger. Exakt. Fast egentligen, nu när jag tänker på det, han ser inte heller ut som en rappare med den här hatten och det, fast typ. Nej, han är ju, fast man får ändå den känslan. Ja, men alltså det handlar väldigt mycket om image. Men det är så här omedvetet när man ser en rappare och inte så här. Mm. Men nu lyckades jag sätta ord på det med Anjo liksom. Mm. Ja, här var det en kille som skrev: rap har alltid handlat om skills och inte utseende, så att du sitter och säger att Anjo ser inte ut som en rappare säger precis allt vad du kan om rap. Ta Big Pun eller Notorious Big, jag ska visa dig Big Pun. Han här ser ju dock ut som en rappare. Ja, men jag tycker alltså så här, men grejen är, den här kommentaren tror att jag menar att typ Anjo är ful och därför kan han inte vara en rappare. Nej, men verkligen, vi alltså så här, Biggie och Big Pun, de ser ju ut som rappare fortfarande. Och det är så här liksom, alltså det är så här, man behöver inte se nice ut eller så, och det var inte jag sa heller. Alltså det är så här, jag vet ju många så här som ser helt re ut, men jag känner igen dem för att de ser re ut. Alltså, ja, men det är såhär typ jag. Ja. Nej, men alltså jag skulle aldrig döma någon hur de ser ut eller så här. Nej. Alltså det är såhär, jag tycker det är så jävla, det är såhär respekt alltså, fan. Nej, ja, alltså, men såhär, du menar hur bra de ser ut, menar du? Ja, men för, alltså, jag dömer ju någon, alltså, om någon kommer, du vet, för kläderna är ju såhär ett språk. Alltså ja, men, man exakt, visar ju vem man är i kläderna. Det här var faktiskt bra, för tänk er att ni är på en arbetsintervju och jag kommer med keps och såhär hål i byxan liksom. Ja, jag och det är samma sak där med ansiktstatueringar. Alltså det ger ju bild i huvudet. Däremot så tycker jag att tatueringar enligt mig är en konst, och det är, jag tycker att det har blivit mer accepterat i samhället nu faktiskt, än vad det var förr. Alltså det är såhär, man kan ju se ut hur man vill, men alltså den bilden jag får i huvudet kan inte jag låtsas som att jag inte får liksom. Alltså, nej, men exakt, man har, jag måste ju vara ärlig, om jag liksom ser någon som, typ någon som har så jättefettigt hår, du vet, då är det såhär, okej, han har inte duschat på ganska länge, det är inte så nice. Då är det såhär, han kan ju fortfarande se snygg ut, eller vad man ska säga, men om man har jättefettigt hår, då är det såhär, då ger det bilden att okej, han är inte så fräsch. Nej, men exakt, alltså, men det är så man tänker alltså. Ja, så alltså, man tänker så omedvetet, men nu liksom har jag bara sagt det, och det var lite det jag menar med Anjo, alltså han ser inte dålig ut, men det är bara det att han ser inte ut som en rappare för mig, och därför så kan jag inte riktigt ta hans rap seriöst typ. Och det är så här, ja, alltså det är inget mer med det. Där har vi den förklaringen. Yes, men det var inte allt från den här videon. Glöm inte att prenumerera på mig, glöm inte att prenumerera på Mattias. Tack så fan, glöm inte heller att likea videon om ni tyckte den var bra, det uppskattas som fan. Så ses vi i nästa episod av YouTube-soffan. Skriv gärna gäster som jag ska också. Det kommer bli jag. Och skriv det här ordet i kommentarerna om ni kollar hit, för det är faktiskt viktigt. Jag glömde det förra episoden, men det ska jag inte göra nu. Ja.